så, vad tycker du om flygningen idag, Frank? Lugnt, lugnt är det och det är bra att flyga med dig. Ja, det är bra att flyga med dig också. Men känns det kallt utan jacka idag? Ja, du är riktigt svensk. Men för mig det känns jävla kallt och kyligt. Du är riktigt svensk. Ska vi? Är ni klara? Jag startar. Today. It was perfect. I learned from the best. Thank you.